Just nu står vi utanför Fanzingo i Alby. Om en liten stund kommer hela det här huset att stormas fullt av ungdomar som ska göra film med screentest. Häng med! Först har vi fått besök av Fanzingo och så gjorde vi våra historier. Sen så hälsade vi på dem och testade att göra lite filmer. Vi har ju både teori och praktiskt arbete med dem. Sen märker man att de verkligen har tyckt att det har varit intressant, för de använder sig av teorin när de gör det praktiska. Nu får du gå de här! Jag är regissör. Tysta! Vad är det med dig? Alla vet vad ni gjorde. Bra. Ja, så gjorde vi våra egna filmer här i skolan. Aj, min fot! Den handlar om en tjej som snor en sak från sin kompis och skyller på sin andra kompis. Och på slutet så erkänner hon och de blir sura på henne och ja. Tack så mycket. Malin, du säger bara. Du måste säga, det var jag som tog 500 lappen. Okej, jag erkänner. Du måste säga vad som vi tar från där Malin kommer fram. Ja, där Malin kommer. Vänta. Och sen är det plötsligt när de ska spela in, det blir sån koncentration. Mm. Och sån precision och de vill att det ska bli så bra som möjligt. Hur känns det? Det känns bra. Kom igen nu då. Mm. Det är kul. Har du kontroll på crewet? Ja, alltså de är jätteduktiga. Alla är jättebra. Tysta förtagning. Kamera. Scen. Två. Typ. Jo, scen två. Tagning ett och så bild. Inställningar. Varsågod. Vi är klara. Vi är på bloopers. Musik och bloopers. Men tänk, om vi börjar med första gången när Elisabeth och Marta var här, informerade oss om vad som skulle hända, så var det en lektion. Och därefter så har vi jobbat i gruppen två hela lektioner med manuskrivande kladd, och sen så har de mejlat kladden till mig och jag skickade den sen till Fanzingo. Det är väl det jobbet jag har gjort. Ingen planeringstid för någon överplaneringstid har jag behövt ta. Så vi säger resultatet sen, vad det kommer att bli. Att vi ska lära oss utrustningen som de har här, det är nästa steg. Så att vi kan ge de andra eleverna som springer runt och bara liksom, ja, undrar vad håller vi på med. Okej! Okay. Hur 500 lapp är borta? Va? Har de tagit dina pengar? Ja, oh, men 500 lapp. Mamma kan döda mig. Ja, men det är ju ett kollektivt arbete och de har ju verkligen hjälpts åt allihopa. Och sen är det ju så fint i slutet när man får en sån där high five när de går hem.